Fan, det här tycker jag är jätteroligt. Nu försvinner tiden när jag sitter och gör det här. Att liksom, där och då tror jag det är skitbra att ta en stor lina tjack och hålla på med det i 48 timmar till. Alltså vi gör det vad alla bror. Vi går upp, vi går ner, vi är Anna Bok. Droger är ett ämne som jag inte vet hur jag ska förhålla mig till. Dels för att mycket är olagligt. Dels för att det finns negativa effekter. Man kan hamna i missbruk, vissa droger kan man överdosera och så vidare. Jag är nog ganska rädd för droger. Men samtidigt väldigt nyfiken. För det finns ju också många positiva effekter. Till exempel att droger kan göra en mer kreativ. Och de effekterna pratas det inte lika ofta om i det öppna samtalet. Ett undantag är Frej Larsson och Malin Edvardsen i deras knarkpodd Halv borta hos mig. Då var det jävligt länge sedan jag hade tagit syra. Alltså det var så länge sedan så att jag hade glömt bort att syra fanns typ. Att det var liksom så här, fan just det här är fan bra att göra någon gång om året. Att typ så här, ja men fylla på sin, ja men jag vet inte, sin empatireserv på något sätt. Så kalibrera systemet och reboota sina fina värderingar liksom. Så att lite, man följer hjärtat och inte hjärnan eller någon annans eller samhällets väg. Om man tittar på droger kopplat till ämnet kreativitet ur ett mer teoretiskt perspektiv. Hur skulle man beskriva vad är det som händer? Har ni koll på liksom vetenskapen kring det? Det är inte därifrån jag pratar i podden och jag är inte forskare eller så kunnig inom det så att det finns någon vits att lyssna på mig återberätta någonting jag har läst liksom. Utan därför pratar vi mest utifrån våra egna erfarenheter liksom. För att det finns så himla mycket bättre faktakällor. Ja, jag skulle nog inte säga att det finns någon bättre faktakälla än empiriska studier. För många av de här personerna som skriver de här böckerna har ju bara en teoretisk kunskap om det här. Det är lite som att lära någon köra bil fast man tar körkort själv. Liksom. De som har kört mycket bil, de ska berätta hur man gör. Och hur det funkar liksom. För forskare kan sätta på sig en rock och säga tryck på den där knappen. Och så bara sitter de och sänder el. Det är faktiskt den mest bizarra formen av när jag har läst om forskningsexperiment kring LSD. Och då sitter man i liksom ett sterilt rum. För att man ska kunna utesluta alla andra faktorer och liksom isolera upplevelsen till så här, det är det här som händer. Det är bara det att man ska inte ta LSD i ett vitt sterilt rum med liksom såna här pisstestmuggar vid liksom bordskanten. Alltså riktig psykos. Man ska ju ligga i ett liksom uppfluffat rum med sin bästa polare och ett så här torrt, fluffigt, varmt täcke och sin favoritmusik och typ så här något vackert att titta på liksom. Eller vara ute i skogen och bara uppleva ett väder. Så ska man göra liksom. Ja, det är förstås helt upp till dig själv hur du väljer att göra. Men jag vill lyssna på Malin och Frej när de pratar om droger. Jag tycker de har så mycket intressant att säga om det här ämnet. Och när det gäller kreativitet så är det alldeles uppenbart att de vet vad de pratar om. Frej är ju en rätt känd musiker och konstellationerna han har medverkat i har varit några av de mest nyskapande inom svensk musik under tiden han har varit aktiv. Det är rätt många år han håller på nu, men han fortsätter att utforska nya områden och uttryck med sin musik. Alltid med ett leende på munnen. Coola kids lever för evigt vännen. Coola kids kan aldrig dö. Trogna vänner tills vi möts. Och utöver musiken så är han också kreativ på många andra sätt. Till mina favoriter hör när han svävade en pizza slice ovanför huvudet på Jimmy Åkesson, Sverigedemokraternas partiledare. Och när han öppnar en gaybar på Putins tomt på Åland för att dra uppmärksamhet till de bristande rättigheterna för homosexuella i Ryssland. När det gäller Malin Edvardsen så är en grej jag tycker är spännande med henne, de stora kontrasterna. Till exempel att hon arbetar på stora, välrenommerade design- och varumärkesbyråer, samtidigt som hon rör sig i mer undre världar som arrangör av obskyra ravefester. Hon kan vara med och vinna pris som årets byrå, samtidigt som hon tillverkar scenografi som föreställer stora ecstasy-piller och överdimensionerade tjackpåsar. Att hon har en civilekonomexamen från Handels, men föredrar att vara vaken på nätterna och DJa på en houseklubb. Det är också ett exempel på den där spännande kontrasten.
Före vi fortsätter djupare in i ämnet kring droger känner jag att jag vill förklara vad det är jag tycker är så intressant med det. Och kopplingen till kreativitet. Först en neurologisk förklaring av vad kreativitet egentligen är. Creativity isn't about one region of the brain. Instead, it emerges from the interplay of billions of neurons, sending trillions of electrical impulses. Och för att koppla det där till droger kollar vi sen på ett klipp från Voxes Netflix-serie The Mind Explained, där en psykedelisk tripp beskrivs på det här sättet. This is a representation of a normal, sober brain. These dots are different regions of the brain, and these lines are the connections. And here's what the tripping brain looks like. Regions that wouldn't usually talk are now in lively conversation. A leading psychedelic researcher once said you can think of your mind as a snow-covered hill, and your thoughts are sleds. A path is pressed into the snow. It gets deeper and deeper, and soon it's hard to escape that groove. A psychedelic trip is the fresh snowfall that lets your sleds explore a new path. Kan vi börja med en liten crash course för mig som inte har så koll på droger? Finns det särskilda, är det liksom de psykedeliska som är den kategorin som är bra lämpad om man vill boosta sin kreativitet? Eller skulle ni säga att det finns? Skulle nog säga att nummer 1, om det här bara handlar om kreativitet, psykedeliska absolut. Ett kreativt tips då om du skulle göra det är liksom ta en kvarts lapp syra till att börja med. För dig som är som jag och inte vet så mycket om droger, LSD doseras ofta på frimärkesliknande lappar. En kvarts lapp bra syra. Och kanske då om man tycker det är obehagligt att ta amfetamin genom näsan. För jag vet att många, magkänslan är så stark. Det känns typ pundigt och snorta saker. Kanske ta 2-3 konserter liksom. Bara den lilla grejen skulle jag säga är ett kreativt paket som tar en jättelångt. Om man tar det tillsammans med någon annan som man vibbar så här med. Alltså fan, se till att teckna ner liksom, för det är så bra idéer så det tar ett helt liv att genomföra dem. Så det är en riktigt liten nybörjarpåse som jag unnar alla kreativa människor. Och som du vet, som Bill Gates och Steve Jobs och alla som har gjort något riktigt stort har först sagt nej okej, datanörden, nu brukar vi lite allvar här i garaget, sen så bara bli barn för 48 timmar och då bara Fönster vore kul. We would say some windows. Om man har testat det så vet man vad det är, men liksom det är på något sätt någonting som gör att man får en mycket tydligare uppfattning om att det vi ser och det som vi upplever som världen inte är allt. Det öppnar liksom upp så att man får liksom kika in bakom lite i de bakomliggande dimensionerna liksom. I den skapande dimensionen bakom, och att det här är bara ett visuellt uttryck för, som är anpassat hur våra sinnen liksom som vi har, hur våran kropp ska kunna uppleva alltet typ. Men att det finns så många andra sätt att göra det på. Den här microdosing-trenden som känns väldigt så här, typ inom, jag har jobbat i så här startup-världen de senaste åren, och där känns det så här som att bara något som folk fått för sig så här, bara, är bra för att typ boosta sin kapacitet typ. Är det en helt annan nivå på det än ett typ kvartslapp då? Nej, det är nog en kvartslapp. Ja, det kanske är det ännu mindre. Det är en 20-dels lapp. Vadå, är det så? Vadå, då, fan vad... Så att du känner ju inte av trippen. Det är det som är poängen med mikrodosering. Okej, ja, då det är inte samma mikrodosering som jag snackar om. En startup mikrodosering skulle jag säga, den är lite för... Ja, det är lite för spekulativ. Det är lite för bara så här. Då kan det nog lika gärna vara så här. Då skulle det lika gärna kunna vara ett sockerpiller. Det ska till en riktigt otränad hjärna för att det ska ha effekt, tror jag faktiskt. Men kan man liksom själv, är det rent praktiskt att man bara klipper ner det på en 20-del? Får hålla en pincett liksom. För att när du har doppat lappen så har du liksom, i och för sig, det finns ju, folk gör ju olika liksom. Men så som det ska vara, för att det ska spädas jämnt över hela lappen liksom, så ska du ju haft det i ett vätskebad innan, där det är liksom, de här mikrogrammen är helt jämnt utblandade liksom. Ja. Du skulle kunna få djupdyka lite också i det här. Du nämnde att typ när du har varit på festival så kunde du sitta ibland så här typ bara, jag har alltid ett dygn inbokat efteråt för att typ jobba med och processa. Eller hur uttryckte, jag vet inte om jag la ord i din mun nu. Nej men ungefär så. Att man behöver liksom
tid att kontemplera, att processera vad man har gått igenom, för att annars så... Att låta kreativa idéer sväva iväg och vara ett tomt nötskal, då är du snarare en knarkare skulle jag säga, och inte en konstnär. Man måste ha respekt för sina kreativa idéer, och det är det som man måste komma ihåg anledningen till att man tar drogerna. Så att inte det fördunklas på något sätt. Så rent konkret, skriv ner där du kommer på. Om vi går bortom för drogerna då? Vad har Malin och Frej för andra kreativitetstips att dela med sig av? Alltså en av de grejer som sätter mig i ett nytt sinnestillstånd absolut lättast är alltså det enklaste, att gå en promenad. Alltså det funkar så här pinsamt bra för mig. Om det är liksom man bara eller om någonting känns deppigt eller vad som helst, eller man bara fastnar i någonting och ingenting blir gjort och så bara listan radas upp och bara allt det här ska göras idag. Och sen så om jag bara går en promenad och typ helst utan att lyssna på musik också, då hamnar min hjärna i ett helt nytt så här. Det är liksom meditativt nog för att reboota hela dagen. Och ännu bättre så är att bara sitta på en moped i 15 kilometer i timmen och bara och inte ha någon musik. Och så i sadeln så har man anteckningsblocket, så måste man bara så är det. Så öppnar man sadeln, så tar man upp anteckningsblocket. Det har jag gjort i en hel månad i Indien för att komma på alla rim på blygdläppar. Ja! Polishästar. Och vill du höra mer från Malin och Frej? Tipsa om deras podcast Halv borta hos mig. I videobeskrivningen länkar jag också lite andra kanaler där du kan ta del av mer saker de gör. Under min tid i Stockholm fick jag ställa mitt tiny house på Gålö havsbad. Har du vägarna förbi Stockholm och vill bo nära hav och natur, rekommenderar jag det här stället varmt. Tack Gålö havsbad! Om du vill se fler såna här videos, glöm inte att trycka på subscribe. Och dela gärna den här videon med alla du tror kan vara intresserade.